Achei que acabaram as coisas aqui, pronto. Nej, lite magisk. Undrar vad fan det där är, alltså. Kappa masken. Men alltså, plague masken är lite overkill, kan jag tycka. Vänta, nu vill jag bara att du... Du säger att den här plague masken är overkill. Tänk på vilket spel du spelar. Ja, men vad fan. Du spelar Boulder Punch the Game, liksom. Ja. Men jag tycker att den där är så edge töntig. Captain Deschant here. We secured the underground route to the coordinates. I should have seen it coming. It didn't take long after the fall of the Umbrella Corporation for their bioweapons to end up in the hands of terrorists. A new era of bioterrorism descended upon vulnerable countries. Fan, vad annorlunda han ser ut om man jämför med Resident Evil 7. Throughout the region. Jo, tack. Det är han. Helvete. Han måste ju sluta med steroider. Men det här är ju Darkest Timeline Chris, det här. Ja, absolut. Which formed the anti-terrorism unit BSAA. Operatives of the BSAA were sent to infiltrate and neutralize bioterrorist hotspots, restoring safety and stability to various regions around the globe. De är inte så duktiga på att bygga tak i den här byn. Ja, där kommer introduktionen till mig där. Welcome to Africa. Det är som ditt liv på riktigt. Ja, men eller hur? Your reputation precedes you, Mr. Redfield. It's an honor. Just Chris, thanks. So you'll be. Det har rullat massa stenbumlingar en vecka innan du kom hit. Tensions are running high ever since the change in government. Slagen har också. Going to be happy to see an American, BSAA or not. That's why I'm your Chris är typ Resident Evil-världen Chuck Norris. Ja, eller hur? Nej, åh. Oh. Du har sagt en gång förut till någon annan. Nej. Fan, har han ens gjort det? Det är det jag försöker tänka på. Jag tror inte han har gjort det förut. Nej. Han säger aldrig det i ettan. Han kallar den aldrig för partner i ettan. Nej, de träffas väl aldrig typ. Liksom. De har inte mycket med varandra i ettan att göra egentligen väl. I hans scenario i ettan så träffas de ju en hel del. Det kanske de gör. Sist jag spelade så spelade jag Jill bara. Ja, då träffar man ju bara Chris när han sitter inlåst. Ja, men visst är det så? Ja. Oh, men du. Ja, du. Passar det. Let's go. Har hon sitt eget namn tatuerat? There is one thing I do know. Har inte du det? I have a job to do. And I'm gonna see it through. Jag har en asfull joker-tatuering, har jag. Jag har en liten fisk på min arm, ja. Den där killen var typ jag när jag är bakfull. Röd under ögonen och svettig och... Vaknar upp i Afrika och vet inte vart du är. Precis. Varför har vi inga coola kostymer för? Jag vet inte. Det kanske, ja, det kom in när man hämtade det här borta. Ah. Shit, man sprintar alltså på tryckningsspaken. Nej, det gör man väl inte. Jo, det kan man också göra. Men jag trycker håll in A, ja. Ah, men då så. Skönt. För jag märkte att man kunde springa om man tryckte in spaken, men också om man hade den intryckt. Ja. Det blir fucked up. Ja. Corner Piami Butchery. Kom och säg hej då till Chris Kuppla nu, för du kommer aldrig se den igen. Han är ju jävla snabb med att ta sig fort då. Du. Det förstår jag. Han är som jag. Du stämmer Capcom för att de har använt min likhet. Ja, men... Nu är vi flås också.
Good, you're both here. Come. Mary. Jag trodde han skulle vara typ Stranger första gången jag spelade. You too. This way. But maybe because of the new government, the people around here are a little on edge. You should do what you came here to do and go home. Yeah, they really roll out the red carpet for us Americans. Stackarn. Oj. I have your weapons for you here. Jack them. Grab your weapons. The operation's already started. Plocka upp ditt vapen då. Ja, men... Jag har ju redan grejer. Ja, men gör det, för jag har plockat upp mitt. Varför kan jag inte... equippa den här då? För jag har ju sen förr. Så. Ja. Oh, nu snackar vi. Så jävla bra. Some squares up ahead. Go through there. Alpha team's waiting at the deal location. Good. What do you know about Ouroboros? Det är en orm som äter upp sig själv. Mostly just rumors. Something about visions of a doomsday project. Doomsday sounds about right. And apparently it is no rumor. You're kidding, right? You must find a man named Irving. He's our only lead. Just den jäveln, han har jag glömt bort. Ja, men han som typ... ja, jag vet, vad kan man säga? Han finns. Ja, precis. Jag måste bara sänka... Kan jag pausa här? Sänka in-game? Ja, men precis. Jag måste sänka ljudet här, tror jag. Ja, exakt. Oj, shit. Jävla armar! Nej, verkligen inte as big as him. Det finns någonting med de här kråkorna, tror jag. Man kan få grejer, tror jag. Eller så var jag bara... Resident Evil 4 så är det så. Ja, men jag för mig att det kan vara så här också. Eller är det så jag säger varje gång jag spelat det här spelet? Vänta lite, morsan ringer. Mm. Ja. Så, fan. Ja, just det. Titta här. Mm. Fan, det ser ju... Är det bara hit vi kan gå? Ja. Man kommer ingen vidare på nästa. Så. På det, little donkey. Lying on the table. När spelade du det här spelet sist? Oj. Jag tror jag började köra på PS4 när det kom lite grann. Men innan dess så har jag inte kört hela spelet, då körde jag typ bara här. Sen har jag bara kört 360. Mm. Just det, det är 16 som har det dumma jävla tummen upp. Nej, man kan hålla på så här också. Man kan väl bara skrika åt varandra. Ja, det är sexan då man håller på och hytter med näven. Nej, ja. Det är därför jag inte äter sushi. Badum. Tsch. Det ser inte bra ut det här. Ser okej ut, va? Ja. Jag har precis fått en jävla bläckfiskmonster instoppat. Liksom. Mm. Alla trailers på det här spelet hade just den där, vet jag. Vet du om man står där och tittar på honom? Ja.
så jävla, alltså det är så, fortfarande så jävla satisfying. Dual knife han stackare. Jag hoppas vi får till den här jävla kombon sen också. Ja. Man sparkar dem emellan varandra va? Jo, precis. Fet. Bara så vet så skulle jag vilja ha lite ammo sen. Jag har bara 8 skott. Ja, nu fick du alla. Hur fan, vänta, kan jag dela upp det då? Alltså jag tror inte, men alltså har man typ jättemycket, då ger man nästan allt och behåller lite själv, men... ta det där så... Ja, det löser sig. Hur gör man svarar och säger tack? Ja, så är det, man tycker. Wait. Nej! Oj. Nu kommer nej. Förlåt, jag glömde bort. Waka coole! Vi ska bara vända oss om och springa här. Ja, precis. Nu sa du fängs då, förresten. Håll in B och så trycker man till vänster på D-paden. The locals were hostile and we had to use force. We don't have any contingency plans. Fan, vilken dålig lip-sync du har. Roger on the locals, but your orders still stand. What does that mean? Was HQ expecting this? Shova! Shova! Come on! Come on! Come on! Shova! Hurry! Come on! Lugn och fin. Herregud. Jalla, det där. Alltså, tar du hand mot i alla fall? Nej, det finns mer. Det brukar alltid finnas mer här. Det fanns bara pengar. Ja, som sagt, det löser sig. Kom igen. För vi kommer att komma fram till den jävla hus här nu där man har haft vid byn, du vet. Den första stora X-kylen. Där finns ammo utanför, så finns det ammo inuti. Och här finns det 2 set ammo och herb. Jag plockar på en massa herb, så. Ta allt där. Jag har röd, grön och en grön. Här ja. Det här demon var, vet jag. Ja, just det. Den slutade efter det här, va? Ja, då man var här så hoppar man till motsågskillen. Och det är en bit fram, så då var de typ dela upp det på den vänster. Ja, just det. Det var typ den bästa demon vi har spelat. Vad cool jag är. Jag vill inte byta plats med han som ligger där, men nu han som sa åt oss att vi inte var välkomna. Precis. Jävlar vad snabbt de tog honom då. Han måste ha varit en asdålig agent. Ja. Jag får säga lite Rom-Kolosseum-vibbar där ändå. Ja. Han har ju falkögat han i alla fall. Ja, precis. Jag skulle veta vad jag säger. Säkert. Nu har vi typ lika mycket ammo i alla fall. Ja. Vi har några par handgranater. Ja, jag har gott om ammo nu. Det finns väl över TV:n också, tror jag. Ja, precis. Ja, jag har tagit det. Nej, men här i lådan. Ja, där. Jävlar, han glitchade. Jag spår mina granater till yxsnubben. Vi kan lura runt honom och ta en massa elgrej och eldtunnor och grejer på honom också. Ha! Ah!
Den är vägen där. Nu hoppar ut, ja. Ah, fan! Så ja. Oh shit, akta bakom dig! Oh. Ah! Och så kick! Ah! Jag älskar att de skriker högt bara reload! Vad fan gör han då? Ja, han bara... Han blir inne och mysar han. Han såg mig hela sin punch på dem. Alltså fina glitcher runt, gör han det för dig också? Nej. Ja, det är för mig är det ganska... De är lite wonky är de, men... Mm. Ah! Ah! Nu kommer loss. Nu kommer han spränga upp här också. Ah! Träffande! Syn i helvete! Kom hit den fula fan. Men han också! Är du i huset du eller? Ja, jag tror att det går tillbaka. Jag var helt omringad. Ja, kom hit. Ah. Tänd tunnan här. Fan är du? Ja, där. Bakom dig, akta! Vad har vi transformatorn då? Här var den. Yeah, bitches! Oh! Oj, jävlar. Fan vad det sprängs. Vart är du? Vart fan är du? Ja. Där. Heal! Åh, nu! Oh. Finns det en till? Finns det en... Oop! Nej, du, han! Tänkte man kunna få... Heala mig! Ja, jag vet. Ja. Hä? Vad springer ner för? Bakom dig. Vem var? What? Ja. Vad är det? Alla. Du. Så det där kniva hur var man? Precis innan du han smockan. Alltså, älskar han straight. Ja. Dash punch. Ja. Mår inte han tjocksmocken kommer snart? Jo, han är här nedanför oss, tror jag. Mm. Det finns ju massa items som man springer omkring här nere, men... Ja. Man får mycket pengar om man döder honom också. Bara missa tunnan. Han kommer nu. Kommer han i trappen, eller? Oj! Han är vid bussen. Vi får lite slut på ammo, ja. Ja, jag också. Ligger ammo där borta. Ja. Springer nu och ser man så här. Nej, nej, nej! Oh ja! Det är han. Haja! Reload! Men... Jag ska ta dem här med en tunna jävel. BAM! Jag sprängdes. Jag har bara 3 skott kvar. 8. Snygg whiff. Mm, tack. Oh. Kom. Stor pappa! Åh, helvete!
fuck! Kom hit! Spring! Hoppa ner här, ja. Det är jag också. Reload! Ja, jag har bara 3 ammo, så jag kan inte göra så mycket. Mm, här inne brukar det finnas massa saker. Ah! Du, vi är fan i cover, bro. Jag tror vi kan länsa stället nu när vi sticker, va? Ja, det borde vi kunna göra. Mm. Ja, vi har inte någonting att göra nu riktigt, med inte några pengar och grejer. Nej. Nej, fan, nu är det tomt bara för det. Är det där? Ja. Men det finns väl en TMP här också. Den måste ju ligga kvar. Den är... ska, typ. Den ska ju vara här, men då är den borta också. Fan. Ja, ja. Let's go. Professional mode. Nu har mitt spel fuggat sig. Nej, vad har hänt? Jag plockade upp ammo och fick inga ammo. Va? Ja. Jag fick pengar då. Det finns ingen skatt eller någonting här under då, och så om man väl kunna springa ner hit för liksom. Ja, skitsamma. Jag tror inte det kommer någon skatt än. Jag vill ha lite bling bling. Mm. Man vill ha lite schyssta pesetas liksom. Precis. Ja. Det här. Här då. För det här man kan komma ner, den här tog jag redan här på andra sidan. Jaha. Så det jag tänkte liksom att... Come on! Okay. Come on! Hurry up! Hurry up! Roger. Roger. Alltså Chev var för fan ingen love. Jag kollar på andra moddar. Det finns inte mycket moddar för det här spelet, men typ alla bara typ olika varianter och buggade versioner av att typ få in gill istället för Chev. Det kan vara synd om det. Ja. Fast med en jävla köttklump som Chris. Som inte ens tycker... Han bara... Partner... Han har schysst hår i den här dräkten. Han har jävligt schysst hår. Jag tror vi kan springa runt lite först. Ja. Jag tror att det finns grejer där uppe. Ja. Det sitter någon och... en bitch här. Va? Uh-oh. Kom igen, Jesse. Do you copy? The jag släppte hela tiden för jag ville slå honom. Men ja, nej. Men jag stod bara masha X rakt framför mig inte falla. Ja. Det är lugnt, vi vet vad vi håller på med. Nu gäller det kommer den här killen. Jävlar.
tror att jag var invist där. Fan är du där borta? Ja, jag hade... Vi ska ju upp dit, men jag tänkte man kan länsa här först. Nej, jag får med att det bara där är lite bonusrum. Men för att det är inte någon nyckel man får där. Äh, skitsa. Ja, vi går dit nu. Nu har vi fått lite där. Det där är från jag kom, tror jag. Jaha. Wow, wee, wee. Ja, nu kommer där borta en dude, ja. Jaha. Jag trampar lite på dem och du bara... Ja, impaler dem, jag vet det. Blood impaler. Ja, just det, han. Dank combos. Kom en till jävla brorsa! Tack. Roundhouse! Lever någon någonstans att göra. Nu ska vi vända och ta det stället då. God knows, vi behöver extra grejer. Ja, för jag tror att om man försöker gå in i det här huset, det är då man progressar, men man behöver nyckeln eller någonting. Ja. Låt oss vända röven till. Jag kommer fan inte ihåg någonting. Det är sådär. Jag tänkte att i början jag borde komma ihåg mest, tycker jag. Jag tror det är hit vi ska. Ja, precis. Annars hade det sett ganska dum ut som bara, kom hit då. Det finns en till steg, jag vet inte om det är den som leder. Just det här man typ investigate där bara. Jaha. Och där. Alltså, då är den här stegen här borta. Mm. Ja, precis som ska göra på andra. Ja. Det är så stor och stark, Niklas. Ja, ja. Precis som Chris skulle ha sagt. Ja, ja. Ja, ja, fan. Det hör något. Ja, det gjorde jag. Åh! Tack, spelet. Nej, inte tack. Ja. Nej. Jo. Eller? Ja. Jo då. Är det in dit vi ska? För hit kommer man väl inte riktigt. Det här är väl portad, tror jag. Ja, precis. Man ska upp. Sen. Men det är väl här någonstans hoggbössan finns? Ja. Testa lite dörrar då. Ammo till hagelbössan. Åh, en first aid spray. Jag vet inte, jag hittar bara guld i grejer när jag slår. Ja. Ja, man vill ju ha betalt också. Så här är det. Oh, jävlar! Här kom! Jävla gäng. Hade jag neckbreaker, men... Ja, du fick också fram den jävla prompt, men jag hann inte trycka. Oh! Oh! Nice. Throat slit kill. Kom hit då. Kom hit då. Det dummaste, varför stäbar man dem inte för? Varför bara slashar man? Jag fattar inte det riktigt. Ingen aning. Oh. Det är väl det där huset där inne har du bussen, jag tror. Där är det där. Ja. Jag tror det. Ja, ja, ja. Jävla stressnisse. Nej.
Nej. Låter jobbigt det här då. Vi har hagelbussen. Ska du ta den nu? Då ger jag dig ammo till det också. Tack. Oh, det är bara så tack. Vänta, jag ska... lägga om den lite. Haha! Jävlar, nu är det direkt från Håkåten och Ken. Det ligger någonting här på andra sidan. Jag sprang runt en vända. Det finns en BSA-grej typ på taket eller någonting tror jag. Eller man går upp här. De kommer inte för nästa uppdrag, gör de inte? Jag tror det ska finnas någon här va? Det ligger ett ägg här. Ett ägg? Ja, just det, en höna. Jag tror inte de dyker upp för ens ett visst uppdrag. Kanske inte jag, men jag har för mig att det ska finnas. Som jag alltid miss... För att det var Emil som hittade den när vi spelade sist. Ja, skitsamma. Vi är inte completionists här, inte. Vi är för the action. Precis. Uff. Och lädret. Du. Hey, what's wrong? Be careful. Ja, det är precis de här kläderna vi hade på oss när du var här. Nej, exakt. Ja. Du hade med dina läderspänner, jag tog fram den finaste... business suit. Ja. Halva jag som siktade hade jag inte missat. Ja, puck! Nej, fan. Nej. Brr! Reload! Just det, kommer kompis där också. Ah, fan! Men kan den dö, eller? Jag tänkte säga, ta köttgen. Men jag tror nog hon skulle dö. Bakom dig, brorsan! Jag ska att det är lite wall bounce också. Ja, precis. Combos! Nej, mm. Capcom som gjort det spelet och så. Finns det här kombos? Var fan kommer jag ifrån då? Det kommer från öppna dörren här va? Ja, vi ska nog hit då, för om du trycker RB, ja. Trycker RB får fram en map. Men det var fast en dörr här, som vi satt. Den var helt jävla poänglös. Sorry, jag kommer. Ja! Ha! Whiff. Aha. Meat rebuilding, vet du. Det är third strike vi spelar. Ja. Oh fast... shit, det var en kille. Men vad fan. Oh. Måste uppgradera ammo capacity snarast. Det är ju typ billigast att uppgradera, det är så jävla värt det. Istället för att skrika reload hela spelet. Reload. Vänta, fanns det ingenting här? Eller har du sprungit runt? Nej, jag har inte sprungit runt, för vi ska runt. Där uppe kanske finns någonting. Nej. Dumt. Vi kanske borde poppa en heal. Jag har en first aid spray, har jag. Jag har en dubbel grön isse som vi kan usa. Okej, ta den. Nej. Tycker aldrig vara försiktig. Lever för faran. Ta skott här. Du har shotgun också, men ta i alla fall. Reload! Alltså, det är så jävla kul. Reload! Så jättedramatiskt. Ja. Come on! Ja. Och förresten, vad har Sheva för dialekt egentligen? Den varierar, ja. Hon är helt unik. Ibland är den helt amerikansk, typ. Ibland så, reload!
Ja, ibland så blir den typ såhär sydafrikansk. Ja, ibland så låter den råbrittisk bara. Ja. Bra voice actor, vet du. Ja. Multifaceted. Tja. Fan, kommer du ihåg alla jävla typ konceptgrejer och pre-teaser-grejer de gjorde med det här spelet om att man skulle kunna hallucinera och sådana? Ja, det var ju så jag tänkte från början att det skulle vara som att han var typ i Afrika. Det var ju som Africa sim, liksom survival. Ja, så var det värmen som gjorde han stod för typ skräcken och sådana saker. Ja. Jag vill fortfarande kolla lite det här med att synen ändras när man går in i mörker och ljus. Ja. Efter, ja. Efter den här sommaren som var så vet jag verkligen att värme kan vara skräck. Ja. Men du behövde inte bära sängar när det var som värmast. Nej, det slapp jag. Så jävla bra. Ja, det var hemskt. Ja, det förstår jag. Tycker nej, inte ett dugg avundsjuk. Det har jobbat en nice också. What the hell happened in here? Yeah. Ja, hela Resident Evil gick från zombies till typ slime och maskar och tentakler. Mm. Hey, who did this? Din mamma. Alltså, men han hör ju, man får ingen backstory alls på honom med, utan det är bara den agenten där i början som bara ja, det enda ledtråden vi har, det är en kille som heter Irving, du måste hitta honom. Precis. Och han är flummig och låter konstigt. Ja, jävla hyena karaktär. Ja. Han påminner om någon. Ja, det gör han, men jag vet inte vem det sa att Emil och han spelar sist nu också. Hey, hang in there. Hang in there. Det är fan en O till ettan det där. Är inte det då han liksom hey, hang in there. Jag vill minnas det i alla fall. This house is full of demons. Mm. Ouch! Är det han som blir biten av ormen eller? Oh. Han har ju sämst voice acting någonsin. It's not just a poisonous snake. It's a monster. Mm. Ouch! Ja, just. Sist jag spelade så låg jag fan och garva i sängen när det hände. Oh, herregud. Ska vi pussas? Fade to black. Det som jag tycker är så jävla roligt, Resident Evil 1 har ju liksom, det har ju horribel voice acting. Ja. Men alltså, det är inte de sämsta linesen som har blivit Infamous. Nej, det är det verkligen inte. När man hittar Forrest och ja. Oh my god! Han typ skrattar. Men det är lika när typ, man är i huset, som, ja, men när jag spelar som Jill i alla fall. Så hör man typ, typ Barry utanför. Och hela den, man hör han prata liksom. Och så hon bara, ah, jag hörde dig prata. Pratar du med någon? Han bara, nej, jag pratar med mig själv. Måste bli tokig eller någonting. Och bara sätta han delivery på och låter verkligen så här. Oh no, I was just talking to myself. I must be going crazy. Så här jättedramatiskt helt plötsligt. Ja, vete fan. Men just han som ligger och blir biten av ormen där. Åh. Oh. Fan är han heter den killen? Ken. Just nu vi kommer träffa Jakobs mamma. Oh! Just det, man lurar in dem och bränner dem. Ja. Oh. Jag gillar det. Stoppar in två stycken shotgun shells. Mm. Fast jag behöver bara dem en. Ska man göra så ordentligt, vet du. Ja, när jag pickar Furnace Key nu så kommer det. Ja.
nu ska vi springa tillbaka och då kommer han komma. Vänta. Vi lurar in honom först då, och sen så spränger vi de där grejerna. Ja, det är bra det. Jag har en incendiary grenade, vi kan kasta sån också. Jag tror jag har någon sån och en vanlig hand grenade tror jag. Men jag tror inte vi behöver bränna det här, utan jag tror bara man lurar in i furnacen. Det blir... kan bara räcka med furnacen, spränga dem, och så kan man väl använda furnacen en gång till tror jag. Ja, men jag tror han kommer in i dö innan dess. Vi kör på normal i alla fall så. Alltså, vad är designen egentligen? Det är som det är samma i sjuan också, i princip. Ja, fast där är de inte lika tentakliga. Där är det mer alltså, typ mögel, liksom. Mm, svamp. Mögel och... mm. Sexan är ju värst dock. Ja. Ska försöka lura honom runt andra hörnen som springer runt och nära till. Ja. Kom se, kom se, kom se! Nu får vi se vad han gör, om han kommer mot mig eller dig. Han kommer mot dig, bra. Jag skjuter inte honom om han gör så. Spring ut! Nu! Helt annan ställelse där jag är inne och vänta. Man kan hinna glitcha ut eller komma ut helt! Ah! Jag kom på det att man... det blir jävla tidigt man måste... Nu är det öppet här bak igen. Uh-oh. Gå om på dig. Nej, tryck fort som fan. Yes, nu kommer han inte ut. Han kan ju såhär markteleporteras också på den jävla vänster om han tajmer fel. Men det gick bra nu tror jag. Kan ju välta ner dem. Andra av dem här också. Ja. Jag behöver när man kör på normal behöver man bara göra typ en gång på en egentligen. Ja. Var det typ en professional man behöver göra typ fem gånger eller något sånt? Ja. Jag var hero. Ja. Måste avsluta när man påbörjar, vet du. It's a dinosaur. Oh, ammunition. Jag tar två och jag får det. Ja. Fan, jag hjälpte ju några polare igenom det här spelet. Mm. Det var hopplöst att köra med, alltså. Verkligen hopplöst. Det slutade med att jag var tvungen att ta Magnum och köra Infinite Ammo på den, så fick de ta allt annat ammo. För de kunde inte sikta och de kunde inte spara ammo. Ja, vad var det för kompisar hade då? Något som riktiga noobs. Ja. Jag känner en av dem. Ja. Ja, jag känner en av dem. Är Filip eller? Nej, Filip är bra på det här. Ja, för jag tänkte du sa om hans mamma. Då tänkte han att han säkert någon historik med det här. Det är Jakob. Ja, men då blir det fan. Vad länge sedan Filip var med nu. Ja. Jag har suttit och smygspelat lite Street Fighter 5 som jag har avinstallerat igen för att det tar så jävla mycket plats. Ja, det tar onödigt mycket plats. Ja. If we had, we'd probably be dead too. Det var jävla schyssta pepperonis måste jag säga. Ja. Det ser nästan ut som Tara Reid. Ja,
Boom, timely reference. Ganado detailed in the Kennedy report. And aside from that, there's something new, something we've never encountered before. Our transportation has been taken out too. Requesting a mission update. The mission stands. Capturing Irving is your top priority. We believe he may have fled to the mines on the other side of the train station. Wait, we're the only two left. You want us to go in there alone? The team have been dispatched and are on their way. They'll assist you in locating and apprehending Irving. But wait, we can't. I repeat, your mission stands. We can't afford to let him get away. Proceed to the mines beyond the station. Over and out. This is insane. You ever get the feeling you're expendable? Alltså det roliga, alltså dialogen är så jävla cheesy, men de levererar det så jävla seriöst. Ja, gud ja. Kolla S-ranken där då. Ja, titta. Jag fick Zazb, fick jag. Zazb. Jag fick Sp. Vi hade samma clear time. Oh. Kan man försöka uppgradera nu då kanske? Kan du köpa... Och sälja lite skatter. Sell all. Yes, ingenting att spara på. Nej, det är bara... Det är trash! Lägger uppgradering på capacity, 2 stycken. Och en på... Vad kostar det? Nej, en på firepower bara. Kanske reload speed. Nej. Hur mycket pengar hade vi nu förresten? 8000. Vi har ju separat upp. Vi har det? Ja. Oh, då kan vi göra vad jag vill. Så det är bara spända. Det är bara att gå loss för fan. Ja, det är man kör local som det är delat typ. Ja, precis. Det är för att det här är liksom... Vi ska kunna... Fan... Critical gain av värde är det här? Vet inte. Alltså, är det mer värt än firepower? Nej, det tror jag nog inte. Fast crits är alltid bra med spelen. Ja, men jag vet inte om det är lika värt i det här som det var i fyran. Nej, det tror jag inte. Fyran var ju fan brutet. Ja, med kritsen. Ja. Man kör första hand. Ja, nu får jag SMG här också. Den ligger där, den vill jag ha där. Och så ge oss så, och bla bla bla. Det tar det där, eller ska jag ta det? Jag tror att det är nu man låser upp på andra banorna, tidiga banorna också. Ja. Det kanske är så. Jump it down! Och råtta, kan man döda dem? Jag vet inte, jag hade aldrig provat. Man får peng! Hör. Va? 50 spänn? Du? 50 spänn! Kom hit, din jävel, kom hit. Kom hit. Kom hit. Jag vill inte slösa ammo på er. Oh! Kom hit, en jävla råtta. Futsis. Vad fan, han överlevde din knife slash. Ja. Ja, där. Man får inte pengar av alla, aha. Det är en mix-up. Här har vi 2 stycken. Discotech.
Åh, jag fick a call of a katabow achievementen. Det är den typen achievement, eller... Det är typ såhär döda med fiende med kniv 10 gånger eller någonting sånt där. Ja, jag tror du var typ så här deflekta... Det är inte en sån också, att deflekta typ en projektil. Jo, det kanske... Det kan det vara också. Jag fick den ganska tidigt när vi körde nu. Jag bara stod och veva på någon fiende. Just det, här på PC-versionen var det en jävla bugg förut. Liksom. Precis. Vänta tills han går in i den där. Just det, här kommer dogs också. Ja, längre fram här. What? Såg du den där killen som heter Super Dash, eller? Nej. Åh, kom hit! Åh, just det här. Vad smäller när vi är här. När vi är i stan, vet du, och bara bommar och tjommar det. Det är Chris jävla... Jävla guns, vet du. Har machine gun ammo här, vet du. Mm, nice. Du är där borta. Här kommer jävla perro. Jag är lite där bit ifrån. Jävla hund, fan. Nu är machine gun här. Hörru. Ja, det är det som är drygt, att när de springer bakom en som man typ måste vända sig, och så kommer tre andra hundar framför en istället. Vänta, ska jag ge dig en grej. De kommer här, för jag tror det finns någon grej här. Ja, här finns en örn. Juggles! Mm-hmm. Ja, här kan man klättra upp, ja. Jag vet inte om vi spelar Tekken i ditt Capcom-spel. Nej. Markman, please. Watu! Just det, här kommer den här jäveln, ja. Impale. Ah, shit! Wow, han gjorde värsta... Jumping command grab. Just det, jävla Gajin, alltså. Mr. Big Boy. Kan ju lura han till en tunna här borta. Jag försökte skjuta den i ansiktet, men det vill inte. Vart? Kom hit, big guy. Så missar jag. Ja, men vad fan? Jag kommer bli combo. Åh, shit, en hund där. Och nu har en kille bakom mig där. Fan vad lätt de var. Jämfört med professional, då är de livsfarliga, de där jävlarna. Ja, jag tyckte de var livsfarliga i alla fall, ja. Ja, de tar ju skit mycket damage, men de i professional då skiter de i typ all, även om man. Kom hit. Vill du ha ett ägg också? Ja, jag vet inte. Behöver lite protein för mina guns. Need an egg. For the guns. Ja, fan, jävligt lite ammo nu, ja. Men det blir bra. Ja, men jag låter dig ta, för jag har lite sökt. Ja, fan, jag hade machine gun ammo här. Nice. Reload! Come on! Roger! Här, ammo. Pistol, ammo. Nu är Capcom och Shuffle. Ja. Shubba, come on! Come on! Hurry! Roger! Come on! Come on! Come on! Come on! Hurry!
Alltså det blir aldrig det är så jävla drygt att hålla på sig, men det blir aldrig inte kul att vara den som dryger sig. Jag kan ha mixa på en gång. Mixa lite herbs. Alltså, nu kommer det här också. Det är som i fyren, det kommer en jävla lastbil här va? Ja. Bara att man ska skjuta tunneln istället för chauffören. Nej, man kan skjuta chauffören och spara tunneln till fienden som kommer. Så. Okej, okej. Vadå? Men jag fan att det ska gå. Det är bullshit. Det ska gå, det är bara att vi gjorde det inte. Ah, det var så alltså. Ska jag uppgradera lite SMG här, ja. Det var därför jag ville dö där. Ja, ah, okej, jag fattar. Jag trodde, det är klart jag har en plan liksom. Heroiskt. Ja, men det är fortfarande first try, så det är lugnt. Ja då. Jag skyller på att mitt sikte inte är där än. Nej. Jag körde ju tvåan, vet du. Tvåan är, det var ju så jävla snällt med siktet. Vad tycker du om demon där? Jag tycker det var jävla cocktease. Ja, men det var ju verkligen bara, vad är det här? Alltså, de typ ger en ett uppdrag och sen så bara... Ja, du ska samma med Tim i den. Jag bara, åh jävlar, det kommer inte hinna. Och sen så bara springer man runt i bänken och sen bara, ja, kom tillbaka nu. Och så bara, ja, men det finns ingenting här för allting är låst. Så jag kan bara springa dit och ta det slut. Ja. Jag klarar det på 19 minuter. Jag klarar det på typ 10. Jaha. Och jag körde på, klarar ut det 5 gånger tror jag på PS4 och sen på PC. Gjorde du såhär dummy accounts eller? Nej, jag gjorde bland annat på PS4 och sen här. Så han typ körde 3 gånger på PS4 typ. Eller jag var mitt i den tredje. Och då tog det slut på tider och bara fadade det. Och vart såhär thanks for playing direkt. Och så har jag spelat 2 gånger på PC. Så 4 gånger. Det fanns inte så mycket utforska heller riktigt. Nej, man får ju det, just den där nyckeln som öppnar upp asmycket på polisstationen. Ja, men... Men det är på andra sidan, så det, man hinner inte dit. Nej, och det man kan använda på sidan man är på, det leder ju till dit man ska. Ja. Är du klar? Ja. Vänta på dig. Okej. Vi tar det här grejerna först då. Just det. Respawn. Oj. Jag menar inte. Nej, käften. Okej, ska försöka skjuta den här gången. Okej, aimbot nu. Nej! Nej, men nu... Men va? Nej, alltså... Allvarligt. Jag vill inte mixa samma jävla herbs igen. Åh. Okej, SMG nu. No aim som gäller. Så ja. Easy. Ah! Rakt i magen. Baptism by fire. Jag hinner! Du plockade upp item för... Jag vill inte se vad det var för någonting. The classic. Ja.
mix-up. Twist kick! Akta, oh, akta, jag skjuter på dig, jag skjuter på dig! Ja, men du, jag dodgade med skillsen. Här, vänta. Still. Take this. Come on. Okay. Hur ska man er här inne, vet du? Just det. Man har en ganska bra range med knifen i alla fall för att ta lådor och skit. Ja. Jag tycker det här spelet är jävligt bra co-op-spel faktiskt. Ja, det är skitkul co-op-spel. Gears of War. Gears of War är liksom... Nej. Exakt så. Nej, du, jag kommer fan bränna granater för jag hatar de här jävla hundarna. Ja, jag gör också det. Ja, du gick åt helvete där också. Vad fan. Eller, jag gick bättre. Jag trodde. Ja, ah, vänta. Du ska få den här på en gång. Ja, du. Åh! Fucking big boy kom här bara. Tror att han är någonting. Jag är mycket, jag vet. Jag är jag ska till Gävle på fredag. Förresten. Ska till Gävle på fredag? Vad ska jag där? Vi har kick-off med företaget. Oh. Vi ska käka middag och gå ut och leva rövare. Sen. Leva rövare alltså? Mm. Gävle. Gävle. Företaget betalar resa, middag, hotell. Hotellfrukost. Drinkar. Det låter ju inte helt fel. Ja, precis. Jag bara, oh my god. Nu kommer ju alla flyggrejer här. De där är skitdryg på professional. Jag har alltid dryg på professional. Jaha. De är så jävla svaga mot kniven, de där. Ah, fuck. Ska få den, jag trodde det var... Ja, men det är lugnt. Han buggar ut helt för mig där. Mm. Kom. Use this! Jag vill fan inte skrika åt mig. Use this! Bra. Teamwork. Ja. 50 spänn. Alltså det är fan inte värt det, men. Det är fan. Pest control. Kändes bra. Ja, nu kommer din Twitch bli copyright strikad. Too much MJ. Ja. Jag har fullt i mitt inventory, så måste kopiera. Där, så. Där, så. Just det, här hittade en skatt som varken Emil eller jag hade sett någon i våra playthroughs. Okay. Ja, vad fan är den då? Den här... finns på... Nej, den finns här inne, längre fram. På det här stället. Just det, det ligger en massa skit i vatten här också. Ja, det gör det. Fan, vilket fult vatten det var för övrigt. Ja. Det går inte alls så mycket CPU för att rendera Chris jävla armar. Armar och pepperonis. Don't forget. Och that stylish hair också. Ja, ja.
Här, den här grejen i mitten. Där finns en kista, ser du den? Ja. Enda sättet att komma åt den, då kasta en granat typ här och spränga skiten. Har du en granat? Jajamän. Gör du? Oj. Woo! Det hade inte vi tänkt på. För jag som bara, men du, är det inte en skattkista där? Och han bara, ja, men där, bara, har vi sett den någon gång? Men nej. Vi har spelat det här spelet tillsammans typ 3-4 gånger. Typ jag tror att jag har haft den där faktiskt. Mm. För jag har achievementen för alla skatter. Aha. På 360. Ah. Men jag kommer inte ihåg någonting. Jag kommer bara ihåg att jag gick ju achievementen, eller jagade som fan för alla skatter. Mm. Ja, du måste ha gjort det i farten. Ja. Man kan ju råka och man kastar granat där också bara. Sen man ska... Ja, det är förmodligen det som hände. Jag kan ha gjort det också, men jag inte, kommer inte ihåg det i så fall. Nej. The action är liksom... Oh, just... Oh, piece of candy. Så det ska vara nyckeln för att komma in där sen, va? Ja, nyckeln är ju här. Jaha. Hänger på liket. Nu plockar jag upp den. Jaha, just det. Och nej! Hey, yeah! Här kan man springa ifrån det mesta, va? Ja. Hör för mig. Oh! Inte snällt spel. Oj. Ah! Där tror man också sönder massa grejer. Ja. Get physical fick jag nu. Åh, oh, vilken jävla epic side dodge jag gjorde där. Bara gick åt sidan lite grann. Spatial awareness, vet du. Så kungen av Danmark karamellen är det där kom. Nice. Vi har en liten finns shotgun shells här också som jag har fullt i inventorien. Ja, jag går och tar det. Vi har en butik som heter Billigt och Bra som ligger mitt i centrum. Mm. Ställer de här svenska karameller med de här små lådorna. Ja. Ja. Åh, det är 2 för 25 liksom. Miss herb här också, grön. Så jag har ganska... Jag är fullproppat i mitt inventory, så jag måste typ bränna någon granat eller någonting. Oh, skjut, kasta honom! Jag har en sån här big guy här. Där nere? Ja. Du, nu kommer vår bästa kompis. Nameless shopper guy. Oh, akta bakom dig! Wow. I didn't think HQ actually cared. Sluta vara sån jävla douchebag, Chris. Jag håller på att dör. Vart är du? Där inne. Du kommer tjockis mot dig, ja. Ja! Han står och tittar på mig! Yeah.
Nej, du hade healat redan! Ah, skitsamma. Ja. Jag har massa healing-grejer ändå. Du kommer inte bara tittar! Hittar du något kul där uppe? Ja, det finns en herb där uppe. Jag har en red herb så att... Jag kan ta och kombina den. Mm. Plock... vänta. Du får den. Will you take the herb? Need an egg. Här framme får vi sniper också. Vänta, fan, plocka upp shot kanske eller helst. Ja, jag kommer bara att göra en present åt dig också. Use this! Use this! Jag är på att försvinna, men jag plockar upp mer machine-gunna mot dig. Granada! Ah, fuck! Jag tror att han siktade på mig. Åh! Men då kan du ta de här så kan jag plocka på med snipern. Jag tror det var någon så här AK eller något som kom väl. För det är ju de här vapentyperna som finns, typ sniper, SMG. Jävla basröst du fick då. Ja, men det var en liten... Såhär, klanta med den. Gears of War. Ja, vi namedroppar i det spelet så. Jag skulle ha en sån där motorsåg. Som låg där inne. Det var två blad på. Har du plats? Nej. Nej. Ska jag skjuta slut på alla? Har ju sniper i alla fall. Nu kan jag få använda här. Ja, det är där. Det är dit bort vi ska. Roger. Mer ammo, granat och grejer. Här. Du ställer om mina hela skitstegen. What the fuck? Jag gillar att de märkte dem nu. Det kommer flyga eller över och så här. Ja, men... Kirk, nej! Inte Kirk. Fan, så alltså missar jag. Arschel.
var så coolt. Reload. Just där är en tunnel. Går det? Ola. Gillar deras otroligt oepiska jävla sidesteps som gör ibland när man siktar på dem i huvudet. Ja. Det är verkligen gormless. Ah! Just det, de kan klättra upp här också. Han på mig! Ska jag hoppa ner tillbaka nu eller? Ja, ja. Det är som man gör där. Huh. Jag har submachine gun ammo åt dig. Ja, jag har shotgun ammo åt dig också. Var finns det rifle ammo? Use this. Men. Vänta. Har du råkat equipa? Det gör du också. Där, equip. Exchange. Ja, där. Där. I need ammo. Nej. Då. Give. Tack. Ja, precis. Då. Ja, tack. Ja, han är fullt i mitt inventory för. Arschel. Och det försvann rifle ammo. Ja, det är för. Nu ser jag en jävla nisse som försöker skrämma en. Just det. Sämsta scare, han bara står rakt upp och ner i en dusch och väntar på en. Shot kanske är det så här inne. Och en red herb, fan han skulle vilja. Nu ska jag göra så här. Så. Ta. Mixa, nice. Till red herb. Fan de skämmer bort den. Det är en minibots på gången. Ja. Oh! Men kan du dö här då? Alltså, jag högg han 20 gånger, du högg han 40 gånger. Ja. Ibland så dör han typ på 2 stabs. Är det här... Du behöver... Det är nästan bäst att du... Nu kommer du slänga över mig här. Ja. Så det är nästan bäst om du tar sniper. Men jag kommer också bli attackerad bakifrån ju. Ja, skitsamma. Vi klarar det. Oj. Ja, den ska jag ha. Du kan ju kuta ner bara och slå upp dörren direkt. Är redo med SMG:n, ja. Handgun ammo. Bara massa handgun ammo, jag har inte plats för det. Eller vänta, jag kan ge plats för det, för jag vill ha det. Okej. Okay. Hoppa till det där vapnet. Nej. Använda ett skott så får jag en slott. Jag försöker täcka det så mycket jag kan. Come on. Okay. Jag tar tunnan. Ja. Nice. Spänger jag ner dem på mig.
Vad är fan? Handgranat då? Man, det är två jävla armborstnissar här. Oh shit. Åh. Oh. Jag farten. Nu öppnar jag här åt dig. Mm. Till Epic Simon. Oh! Bakom oss. Ah! Bakom mig! Da! Bakom dig. Ja. Fast det är någon grejer här inne. Jag har lootat allt innan. Nah, rushar det mest, ja. Så det finns säkert en massa ammo som ligger här efter dem. Nej, de försvinner ju efter din tag. Ja, ja. Ja, då är de borta. Nu kommer den här läskiga jäveln. Mm. Jag tänker shotgunna den här killen så in i helvete. Vi har elgrejer och tunnor och skit också. Ja, just det. Kanske bra att spara shotgunna. Handgun ammo om du vill ha. Ja. Mm. Han är inte lika läskig som Dr. Salvador dock. Nej. Hängselbyxor gör allting läskigare. Det var sant. Behind you, kid. Sladom. Jag kommer! Nej, förlåt! Somersault! Ah! Och så granat. Mm. Och så igen! Somersault! Ah! Och så... Akta! Grejen är att de har sån jävla lång wind-up på sin dödssnurr. Kom ihåg hans dödsspasm-grej också. Jag kommer. Men den är väl bara på professional då? Det kanske bara är. Nej, han reser sig. Alltså det är för mycket kraft i en knapp alltså. Ja. Unlimited power!
Reload. Jag laddar om er så du vet! Ja, bra, tack. Jag var orolig där ett tag. Ja, eller hur? Jag gillar att de gör det när man är på långt ifrån så blir det värsta så här radiorösten som bara reload! Det gäller radion som låter, är det Mercen eller som låter som en jävla fjärt ljud från radion? Nice bonus! Greatest game of all time. Best game ever. Pengar? Och ännu mer pengar här framme. Och treasures. Men jag fattar, varför får man ens treasures i det här spelet? För man kan inte kombinera något treasures eller någonting som är fyran. Så egentligen, de skulle bara kunna, istället för att ta fyra saker som tillsammans värd 8000, och bara, varför ger mig inte bara 8000 spänn? Precis. Så man slipper sälja det. Förmodligen från början så var det mer än man skulle kunna bina dem. Ja, och sen de bara, nej, alltså kids idag, de gillar inte att plussa. De gillar inte att kombina treasures alltså. Nej. Det gör inte det liksom. Det är en grej som de... Det är ur tiden. Ja. Vad en Huey Lewis sa, så det är inte hip to be square alltså. Nej, det är inte det. It's hip to be square. Du. Oh. Cinematics, let's go. Kommer du ihåg den tiden när cinematics faktiskt såg bättre ut än själva gameplayet? Ja. Nej, Kirk, där är han. Nej, oftast är oftast man bara så in-game, bara, fan vad nice, sen börjar en cutscene och bara, oj. Nu vart det 720p och 20 fps och något konstigt filter som inte alls är där in-game. Deus Ex Human Revolution, det PC säger jag bara. Ja, ja just det. Ah, jag glömde bort det där! Du fick mig att dö! Fan, du döda med din jävel! Det enda som kom framför skärmen var ett stort bara Chris som blinkade. Okej. Okay. Ja. Jag berättar den här gången. Är det där? Nej. Fan, man behöver inte göra sånt här i spelet. Nej, det får inte. Fan, nu får du se med Kirk igen. Feels bad. Du fortfarande inte B eller tror man B-knapp? B. Jag vet inte, jag är redo. Litar du på mig? Jag sitter här alltid fyra redo. Chris! Nej, jag fick knapp! Det var A den här. Jaha. Du. Det är spännande alltså. Ja, det är det. Det är inte Oliver Stone som är massa historiska rekreationsfilmer som typ Alexander den Store och sånt där. Ja. Ja, men det var han. Kanske är det. Oh, wow.
Jävlar vad bra hans face var animerat då. Ja. Du vet vad budgeten gick på. Ja. Dina nippel så läder hans face. Ja. Han hette Josh Stone, hette han. I trained under Josh. He taught me everything I know. Shiva became little sister of the team. Now Shiva, you must continue your search for Irvin. According to the data we retrieved from the hard drive, we believe he has moved on to the mining area. There's more info inside. This is jävla oseriöst seriöst. Thanks, Josh. Alltså om man ska ha sådana där kläder på honom, då måste man ju vara en lite rolig kille. Men Chris är ju verkligen världens torraste karaktär. Ja. Ni gillar din såhär underboob-vinkel där också. Man vill ju visa den peck-physics. Ja. Det var flashbacks innan du hittade lädret. Det var det som hände efter Jill. Precis. Det är en mörk period i Chris liv nu. vad gjorde han liksom tvåan och trean? Och Code Veronica och allting. Aha, fia. Läder. Leather. Denim and leather brought us all together. Och nu kommer jag köpa Mealy West västen. Jag har inte plats för någonting. Men nu ska jag lägga undan typ sniper nu eller någonting. Men den behöver man nu. SM, jag kan lägga under SMG en sväng. Där tar vi upgrade. Om någon anledning så kan jag inte sälja allt. Say what? Ja, jag måste gå och göra en för en liksom. SM, jag ville köra SMG också. Det blir så mycket vapen, man har inte plats med allting. Ja, det där får bra. Vad fan, klockan är 8. Mm. Jag är också lite... Jag köper fan miljevästen, den är fan bra att ha. Man kanske kan stoppa undan något healing item, bara för att... Ja, jag gjorde det. Man behöver inte. Healing items är jävligt generösa med det här spelet. Ja, verkligen. Men jag skulle kunna ge mig här nu, för jag skulle behöva ut och gå innan det blir natt i natt och så. Ja, jag tänkte nästan faktiskt ta och borsta tänderna och krypa ner i serren, vet du. Ja, jag är jävligt sega. Ja, men, jag man får tryck ready så kommer vi in, så får man quitta därifrån eller någonting. Ja. Ska bara titta på det lite grann först. Wow. Har någon schysst bulge då? Ja. Jag vet contained bland allt läder. Jävlar, du, det är inget dåligt bälte han har heller. Jag kan inte se det. Nej. Du får kolla på min vod sen, får du se. Ja. Men du. Kanske jag ska försöka köra igång en stream också sen till nästa gång. Counter-stream. Ja. Jag är ju fortfarande den snyggaste. Jag har ju en gif på... Jag quittar. Jag har en gif när en av followers har tagit high-fiven från Top Gun. Från Token? Top Gun. Jaha, jag tänkte Top. Ja, men då, ja. Nice. Den har jag tagit.
Gött. Jag tror inte vi har haft en enda viewer på min stream nu, men det gör ingenting. Förmodar inte det heller. Det blir awesome sen när vi får Lukas om att titta på hela vodden. De blir helt hooked. Ja. Åh, trading cards som jag inte kan sälja. Ja, det brukar bugga för mig så bara, du kommer inte åt några grejer. Ja, precis. Inventory is currently private och bara, va? Back! Oh, good game. Yeah. Försöker fortsätta imorgon sen. Kanske. Det kanske vi kan göra. Jag slutar, fan slutar jag 5 tror jag. Ja, jag slutar 4. Ja, vi skulle kunna. Eller ja, en stund, för sen jag ska iväg sen vid klockan 9. Spela trummor. Okay. Spela trummor? Ja, vad det. Jag visste inte att du spelar trummor. Jag har precis köpt nya trummor. Jävlar. Står här bakom mig. Vi har inte fått någon riktig rep än, så vi har lånat så här, ja, men Bildas och lokala musikförening. Ja. Eller kanske rikstäckande kommer på. Ja, sak samma. Vi lånar lokala dem just nu, så får vi typ lokal nu i månadsskifte. Så jag har ett Pearl-set här för 7000 som är inpackade lådor. Jag har ett gammalt Pearl-set som står i källaren som vi ska sätta upp här, vet du. Mm. Ja, jag har inte spelat länge. Jag spelar ju typ ett år. Jaha. Jag spelar lite grann i replokal förr när det inte fanns trummis. Mm. Och sen skaffade jag en eltrummis som jag bara hade hemma. Och sen var det bara att ja, kom in på det. Det är kul som fan. Ja, det är roligt. Det är roligt det, vet du. Det är roligt det. Det är så när man lyssnar mycket på Phil Collins och sånt där. Då bara, ja, precis. Då bara, usch. Ja. Alltså, ja. Du slutar aldrig förvåna med dina vocal skills. Nej, jag är fan. Jag är bäst alltså.